herregud. Kastar han skit också eller? Nej, men jag dödar mig själv tydligen. Vi måste över här Max. I know. Det är ingen som är här. Nej, än kör, så länge. Kör. Jag kommer. Fuck. Rakt fram. Headshotad. Han är på dig. Här inne vet du. Rakt fram igen. Ja, kollar du mål fram så håller jag mål bak. Inte så Max, det är bakom, nej bakom. Han är död. Det är folk här. Ja, det kommer fram. Är du i huset eller? Ja, jag är i huset på bordet. Övervåningen? Ja. Ja. Det är bara att hålla koll på trappan här. Ja, fast vi är inte så jävla bra till här. Dog han eller? Ja, nej. Fuck. Healar.